Odla enkelt kryddor och grönsaker i köket, helt automatiskt. Hej och välkommen, mitt namn är Andreas och idag tittar vi på ett enkelt sätt att odla kryddor och grönsaker i ditt hem. Botanium är en självvattnande odlingskruka. Den är kompakt och stilren och passar perfekt på köksbänken eller i fönstret. Botanium kommer med allt du behöver för att komma igång och börja odla. Odlingskruka med USB-kabel och nätadapter, odlingsmedium och flytande näring. Odlingskrukans nedre del fylls med vatten och näringsvätska. Man bör inte tänka på att vattna då detta system varar upp till 4 veckor med en fylld vattenreservoar. Och i den övre delen placerar man odlingsmediumet. Detta är ett hydroponiskt system där plantorna växer i lekakulor istället för jord. Detta minskar drastiskt risken för att mygg och annan ohyra ska bosätta sig i krukan. En viktig sak att tänka på är att införskaffa en kraftig LED-lampa eller växtlampa under vinterhalvåret så att det du odlar får det ljuset som behövs. Botanium ansluts till ett vägguttag och den inbyggda pumpen är endast aktiv under en kort period var tredje timme. Detta ger rötterna gott om tid att andas mellan vattningarna. Plantera och se dina grönsaker, örter eller frukter växa fram helt automatiskt. Vad hade du velat odla? Lämna en kommentar nedan. Tack för att ni har tittat. Klicka här nedan för att prenumerera. Och tryck här eller här för fler teknikrelaterade videos. Ni är hjärtligt välkomna in i en av våra butiker eller att besöka oss på kjell.com.